Ja, ni var verkligen nära vänner genom alla år och besökte honom ungefär en vecka innan han dog faktiskt. Ja, det blev så. Claes ringde till mig typ 2 veckor innan han dog och berättade att det var kört. Mm. Och det var ju en chock bara det samtalet. Det hade inte du förstått? Nej, han hade väl i princip fått reda på det 3-4 dagar innan att det var kört. Då läkarna hade konstaterat att den medicinering som han gick under funkade inte längre. Och det fanns inga alternativ. Så det var ju inte mer än så han visste heller att det var kört. Liksom. Mm. Han sa att nu är det bara 2-3 veckor kvar. Jag vill att ni kommer ner och hälsar på mig så vi får ses en sista gång. Mm. Och hade du förstått, Thomas, att han hade inte fattat hur allvarligt det var egentligen? Nej, det var dagarna innan. Jag skulle åka upp och vi hade ju liksom snackat bara några veckor innan och vi hade inte träffats på länge. Och så nu får vi skärpa till oss, nu får vi ta en fika. Ja, så han, det ska vi göra. Vi försöker hitta någon tid i Borås. Sen kom det här och då blev det ju så här panik. Nu måste vi träffas. Mm. Så som sagt, jag var uppe dagen innan Thomas och jag trodde inte han skulle, och jag visste att ni skulle hälsa på det. Jag trodde inte han skulle överleva det, för då var han i en svacka. Det går ju väldigt mycket upp och ner, minut för minut då. Och då var det inte många minuter jag pratade med honom och kunde prata med honom. Och då var han väldigt skör och hade ont, men det var en väldigt fin stund i alla fall. Så vi fick ta farväl, och det var väl ingen tvekan om att det var just farväl som gällde. Så när jag satte mig i bilen och åkte hem så tänkte jag att jag kan aldrig tänka mig att ni hinner träffa honom. Mm. Ja. Men det är väldigt mycket kärlek mellan er. Alltså han berättar om Anders Limpars sms. Det är mycket hjärtan och jag älskar dig. Och väldigt så här uttrycksfull kärlek. Ja, och det kände man, det märkte jag av på slutet faktiskt också, att det var mera hjärtan och grejer än kanske det var under vår karriär. Mm. Då fanns väl i och för sig inte sms och grejer heller, men, men så var det. Han öppnade sig mer och mer även för oss under, alltså, i sista 2-3 åren. Mm.